Vi vandrar vidare till promille och ppm. Och promille och ppm, det är egentligen samma sorts räkning som på procent. Det är bara det att promille, det är tusendelar. Och ppm, det är miljondelar. Promille, tusendelar, det skriver man ju nästan som procent. Bara det att man har nolla till där nere. Så det är skrivsättet. Ppm, miljondel, det skriver man ppm. Det finns ingen speciellt tecken som för procent och promille. Utan det skriver man så. Vi ska göra lite grann som sist och fylla i här. Bråkform finns fortfarande här. Decimalform finns fortfarande. Men det är inte procentform då, utan promilleform. Och här ska det stå en nolla till. Så där ska det bli. Och skillnaden här nu för att få promilleform från decimalform är att vi flyttar komma tre steg. Därför att det finns tre nollor i tusen. Tusendel. Ja, vi har decimalform. 0,017. För att få promilleform ska vi flytta komma tre steg. 1, 2, 3. 17 promille. Och om vi ska göra det till bråkform. Ja, här borde vi gå och skriva till tusendelar, va? Och hur många tusendelar? Ja, det ser man ju genom att flytta tre steg. 17 tusendelar. Och om vi har bråkformen, fast vi har inte tusen där nere utan vi har 200, så slår vi det på räknare. Om man inte kan det ändå. Men det kan ju inte jag. 3 delat till 200. 0,015. Vi har fått decimalform. Vi ska göra till promilleform. Vi flyttar två steg. 3 steg menar jag. Inte procent, nu är det promille. 1, 2, 3 steg. 15 promille. Så jag hoppas ni känner igen mönstret. Miljondel, ppm då däremot. Bråkform, då blir det ju 1 delat i 1 miljon. Decimalform, nu börjar det bli många nollor här. 1, 2, 3, 4, 5, 6 steg. Då får man ppm-form. Så 1 ppm, då blir det nolla och 5 nollor till, 6 nollor och sen en etta. Ja, vi har decimalform. 0,000350. Om vi börjar med ppm-form. 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 350. Och ska vi göra om det till bråkform. Med miljondel. Så skulle vi alltså flytta 6 steg. Och sätta det som vi har där då, där uppe. Alltså 350. Här skulle man kunna förkorta om man vill stryka en nolla mot en nolla. Men vi håller oss till miljon. Och sista. 5 delat i 200 000. Då behöver vi nog slå det på räknare igen. 5 delat i 200. Noll, bäst vi har kvar den där, 0, och så 4 nollor. Och så 25. Och flytta 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Vi får 25 ppm. Två räkneexempel. Hur mycket är 3 ppm av 3 miljoner kronor? Vi kan använda oss av samma triangel om vi vill här. Vad är det vi vill veta? Vill vi veta delen, procent eller hela? Och procent, nu tänk att här kan det ju lika gärna stå promille eller ppm. Beroende på vad vi är ute efter. Så de här tre är ju samma. Det är bara skillnad på hur många decimaler vi har. Hur mycket är 3 ppm av 3 miljoner? Ja, 3 miljoner måste ju vara hela.
ppm, ja, det är det här, alltså måste det vara delen som vi är ute efter. Vi ska alltså ta ppm gånger hela. 3 ppm måste ju bli så här i decimalform. Flytta komma 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det stämmer ju. Då blir det 3. Gånger 3 miljoner. 3 miljoner. Kanske inte så lätt att fixa till heller utan räknare. Fem nollor, 3 gånger 3 miljoner. Nej, nu var det för mycket här. 3 miljoner. En 9. Sätta undan den så länge. Så 9 kronor blev det. Det var inte mycket kvar. Nästa exempel. Hur många promille är 12 kilo av 3 ton? De frågar efter promille. Det är alltså den vi frågar efter. Då måste det vara delen delat till hela. Delen är 12 kilo. Och det hela är 3 ton. Nu strular det till så här när vi har olika enheter. Kilo och ton. Vi måste ju göra om det till samma. Så vi kan göra om det till kilo bara två. Eftersom jag skriver kilo här redan. Så hur många kilo är 3 ton? Ja, det är ju 3000 kilo. Så 3000. Ja, slår vi det på räknare. 12 delat i 3. Oj, då hur mycket det blev. 3000. 0,004. Och hur många promille är det? Jag vill flytta 3 steg eftersom det var promille. 1, 2, 3, 4 promille.